Så här arbetar du med fönstret låntagarinformation. Fönstret låntagarinformation består av sex flikar. Första fliken heter allmänt och innehåller allmänna uppgifter om låntagarkontot, såsom namn, personnummer och låntagar-ID och låntagarkategori. Här finns också alla lånekort som är kopplade till kontot. Vita fält är inmatningsfält och de är ändringsbara. Fältet kommentar är till för bibliotekets noteringar och visas endast här. Kommentarsfältet är inte sökbart. Varje låntagare tilldelas ett ID när kontot skapas och ett externt ID som används för registreringen av lån hos Elib om biblioteket har en e-hub. Här lagras också låntagarens PIN-kod. Om en person har glömt sin PIN-kod kan personalen på biblioteket inte ta fram den utan måste skapa en ny. Om texten på PIN-kodsknappen är röd betyder det att PIN-kod saknas. En kryssruta för SPAR, alternativ till navet, innebär att låntagaruppgifterna uppdateras via dessa tjänster om biblioteket har ett abonnemang på dem. Fältet SPAR-kod visar den kod som låntagaren senast uppdaterats med. En lista över alla SPAR-koder hittar du i hjälpen. Fältet hemställe det visar om låntagaren i Arena har gjort ett val för standardhemställe för reservationer. Personalen på biblioteket kan också ge en låntagare ett standardhemställe. Meröppet betyder att denna låntagare har behörighet att gå in på eventuella meröppet bibliotek i er organisation. Övertidsvarning innebär att en förvarning om att lånetiden snart är slut skickas ut. Låntagarimport betyder att kontot kan uppdateras av ett elevregister. Kryssrutan accepterar utskick visas om låntagaren gjort detta val i Arena eller Bokit Pub. Detta gäller eventuella informationsutskick från biblioteket och har ingenting med påminnelser, reservationsmeddelanden och övertidsvarningar att göra. Grupprutan tillhörighet visar vilken låntagarkategori en låntagare tillhör samt eventuellt andra grupperingar. Låntagarkategorin är obligatorisk och styr eventuella övertidsavgifter, lånetider, spar av lån med mera. Övriga grupperingar är frivilliga och kan användas för att underlätta det dagliga arbetet. Man kan till exempel lägga upp klasser som låntagargrupper och extra 1 och extra 2 för bokbussturer och hållplatser. Dessa variabler kan också användas för statistikuttag. För skolbibliotek som använder Frilib visas låntagargrupp som klass. Om du vill att låntagarkontot ska ha begränsad giltighetstid skriver du in datumet här. Listrutan språk styr det språk på vilket utskick till låntagaren ska göras, till exempel reservationsmeddelanden och påminnelser. I grupprutan lånekort listas alla lånekort som är kopplade till kontot. Ett lånekort kan vara ett nummer på ett fysiskt lånekort, ett personnummer eller ett kortnamn. Siffror och bokstäver är tillåtna tecken i ett lånekort. Endast det nummer och namn som är registrerade som lånekort kan av låntagaren användas vid inloggning i till exempel Arena eller Bokit Pub. Personnummer kan genereras till lånekortsfältet automatiskt om biblioteket väljer att använda funktionen personnummer som lånekort. För att lägga till ett nytt lånekort klickar du på Lägg till och matar in eller skannar kortnumret eller skriver in ett eventuellt kortnamn eller kortnummer. Om du vill ta bort ett kort markerar du det och klickar ta bort. Om ett kort är inlagt utan markering för används betyder det oftast att det används på en annan kontoorganisation, till exempel skola eller annan kommun. Låntagaren har möjlighet att i Arena eller Bokit Pub ange en period då inte reservationer ska fångas in, till exempel på grund av en längre resa eller liknande. Även personalen kan lägga in datum i dessa fält. Detta betyder att om en reserverad bok anländer för låntagarens räkning under den här perioden så fångas den inte in.
Är det då kö på boken så går boken vidare till nästa person och efter att det här datumet har passerat så hoppar personen in i på sin köplats igen. Andra fliken heter adressuppgifter. Här registreras adress, e-postadress samt telefonnummer. Du kan registrera flera adresser på en låntagare, men endast en kan vara aktiv åt gången. Med aktiv adress menas den adress som används till olika pappersutskick genereras. För att lägga till fler adresser, klicka Lägg till. Välj sedan adressplats. Varje bibliotek har en egen uppsättning adressplatser. I det första fältet finns det utrymme för care-of-adress. Och för att det ska bli riktigt tydligt på utskicken är det bäst att skriva in care-of före själva uppgiften så här. Tryck ner tab för att komma vidare till nästa fält. Längst ner i fönstret finns ett fält som heter beskrivning. Där kan du skriva in någonting för att, som gör det tydligt vad det är för typ av adress du har angivit. E-postadress fungerar likadant som bostadsadressen, men här går det att ha flera aktiva adresser och då ska alla adresserna skrivas in på samma rad, separerade med semikolon. Så vill du lägga till en extra aktiv adress till den här adressen ska du klicka på ändra. Om du markerar en rad med en av flera e-postadresser och klickar på knappen Skicka e-mail så öppnas ditt e-postprogram och påbörjar ett nytt mail till denna adress eller dessa adresser. För att lägga till ett telefonnummer, klicka Lägg till. Telefonnummer kan skrivas in i en enda följd eller med bindestreck på valfri plats i numret. Om biblioteket använder sms-utskick till sina låntagare och det är ett mobilnummer som skrivs in så ska man markera rutan för sms för att numret ska vara aktivt som sms-mottagare. Den tredje fliken heter signaler. Här ser man eventuella signaler som ett låntagarkonto kan förses med. Det finns två typer av signaler. Dels sådana som personalen lägger till manuellt och vars syfte är att informera kollegorna på biblioteket att de ska vara uppmärksamma på något när låntagaren dyker upp. Och dels automatgenererade signaler som systemet skapar i samband med utskick av påminnelser och räkningar. Gul signal syftar till att påkalla uppmärksamhet. Röd signal brukar betyda att låntagaren är stoppad från att låna automater och kan inte göra omlån eller reservationer via Bookit Pub eller Arena. För att lägga till en manuell signal, gör så här. Klicka på Lägg till. Välj om signalen ska innebära stopp eller bara en varning. Skriv in meddelandet. Och klicka på OK. Om inte hela meddelandet syns när du ska läsa det så ska man klicka på Visa. När du tagit del av meddelandet och inte anser behöva det längre, klicka Ta bort. I fliken Signaler kan man betala delar eller hela skulden. Klicka Verkställ för att betala hela skulden eller ange delsumma och klicka Verkställ för att delbetala. Detaljerade uppgifter om skulder finns i flik nummer 6, skulder. Här ser du vad skulderna avser och när de skapats. Markera en skuld och klicka detalj, alternativt dubbelklicka på skulden för att se var skulden skapats. Och då det gäller en övertidsavgift ser man också när boken lånats, dess ursprungliga förfallodatum och återlämningstidpunkt.
Skulderna kan raderas eller betalas både i detaljvyn och i den samlade informationen. Du kan även lägga till skulder manuellt. Klicka då på Lägg till. Skriv summan att betala och eventuell kommentar om vad det rör sig om. I flik nummer 5 hittar du låntagarens alla reservationer. Du får uppgift om vilken titel det rör sig om, när det reserverades, om den är klar för avhämtning och var. Om det inte finns några uppgifter om infångningsdatum och plats betyder det att boken inte har kommit än. I den yttersta vänsterkolumnen ges besked om köplats. Kolumnerna gruppnummer och serienummer anger om titlarna sitter ihop i en så kallad grupp- eller seriereservation. I detta exempel är det så att låntagaren önskar sig en av de olika upplagorna som biblioteket har av körkortsboken, men det spelar mindre roll vilken. Den som kommer in först blir infångad och sen stryks övriga reservationer i gruppen automatiskt. I kolumnen publikationsnummer ser du vilket nummer av en tidskrift som reservationen gäller, och det finns också en markering i kolumnen för exemplarreservation. Kolumnen F betyder fjärrlån, och det rör sig alltså om en fjärrlånebeställning om det finns en bock här. Om du markerar en titel aktiveras knapparna katalogpost, ändra och ta bort. Klicka på ändra för att byta hämtställe, giltighetstid eller ansvarande enhet på reservationen. Knappen katalogpost tar dig till expertsök och knappen ta bort radera reservationen. Flik nummer 4 heter Böcker hemma och innehåller alla lån som är registrerade på låntagaren. Du får information om vilka titlar det är, etikettnummer, medietyp, när och var de är utlånade samt när de ska lämnas tillbaka. Kolumnen kravåtgärd ger besked om det skickats ut en påminnelse på ett exemplar. Och i sista kolumnen står det om det gäller ett fjärrlån eller ett e-lån. Om kolumnen är tom betyder det att det är ett lån av ett fysiskt exemplar som ägs av det egna biblioteket. Härifrån kan du låna om materialet. Om omlån finns en särskild film, så det visar vi inte nu. Om du markerar en rad och dubbelklickar, alternativt klickar på knappen Visa exemplar, så kommer du till detaljerad exemplarinformation. Om låntagaren du tittar på tillhör en kategori för vilken det sparas lån, kan du klicka på knappen Visa lånehistorik för att se alla titlar som hon eller han lånat tidigare. Längst ner i fönstret till låntagarinformation finns knapparna Utlån och Ta bort konto. De visas i alla flikar. Knappen Utlån tar med sig låntagaren till utlånsfönstret. Knappen Ta bort konto raderar kontot. Fler tips och mer information om fönstret låntagarinformation kan du hitta i aktuellt hjälpavsnitt.